Mitt namn är Kenneth Johansson. Jag är ordförande i SMER, Statens medicinsk-etiska råd. Jag har den stora äran att få hälsa er varmt, varmt välkomna till det här webbinariet som SMER arrangerar i ett oerhört angeläget ämne. Man kan säga något av en livsviktig fråga. Väldigt trevligt att det har rönt intresse, och jag hoppas att ni alla som deltar kommer att ha glädje och få ut mycket utav en frågeställning som är central. Företrädare för professionen vände sig till SMER och sa: vi vill ha hjälp med att ta fram etiska och juridiska vägledningar om organtransplantation till patienter som lever i Sverige utan permanent uppehållstillstånd. Efter att har fördjupat ett arbete inom SMER med de här frågeställningarna, så presenterar vi idag en rapport med rubrik Vård av personer utan permanent uppehållstillstånd, etiska aspekter på vård som kräver eftervård. Det är en rapport som vi hoppas ska vara till glädje och gagn. Lyfter fram gällande rätt, prioriteringsplattformen, organtransplantationen, vad det är som krävs för att man ska, att det ska ingå i livslång eftervård. Och hur ser man på medicinsk turism? Ja, det finns flera andra frågor som också speglas. I dagens nummer av Svenska Dagbladet och ett särskilt pressmeddelande som läggs ut inom kort på vår hemsida smer.se, så lyfter vi upp olika infallsvinklar. Och vi drar i rapporten slutsatser. Vi beskriver vad vi anser att krävs i form av åtgärder. Och vi sätter ner foten i viktiga principiella frågor. En arbetsgrupp har inom SMER jobbat och fördjupat arbetet tillsammans med oss övriga i rådet, men också med många externa kontakter. Och vi har förankrat vårt arbete på ett viktigt och nödvändigt sätt. Och det är möjligt efter de olika anföranden som nu kommer att ställa frågor. Vi kommer i slutet, sista kvarten, att ta del av de frågor som ni redan nu kan komma med och lägga in det på frågor och svar, Q&A. Och ni kommer också att kunna vifta lite längre fram, så ska jag försöka att se till att vi lyfter fram frågeställningarna. Så är tanken att vi ska använda den här tiden vi har tillsammans nu framför oss. Och med den inledningen så ber jag att säga välkommen fram i ord och bild Lotta Eriksson, som inleder och som är huvudsekreterare i SMER. Varsågod Lotta. Tack så mycket Kenneth. Hör ni mig?
Ja, jag heter Lotta Eriksson, jag är huvudsekreterare i Statens medicinsk-etiska råd och det är jag som har projektlett det här arbetet. Jag kommer inleda med att säga någonting kort om bakgrunden till varför rådet har valt att bereda den här frågan och någonting om genomförandet. Hur kommer det sig att SMER valt att behandla denna fråga? Ja, rådet har från flera håll uppmärksammats på att det finns behov av en övergripande genomlysning av frågan. Delar av professionen har efterlyst en etisk och juridisk vägledning. Redan 2017 kontaktades rådet av transplantationsprocessgruppen i Lund som skrev till SMER och ställde en lång rad frågor av både juridisk och etisk karaktär. Sammantaget kan man säga att de önskade svar på frågor om huruvida de ska transplantera personer utan uppehållstillstånd eller inte när det finns en risk att patienten inte kan få eftervård. Och därmed inte att inte få eftervård vid en eventuell utvisning. Utan adekvat eftervård riskerar patienten att dö och behandlingen har då varit förgäves. Idag finns det inte tillgång för organ till alla som är i behov av ett. Rådet har även uppmärksammats på frågan från andra håll. Inom ramen för beredningen har vi i dialog med olika experter försökt ta reda på vilka andra behandlingar som kan vara aktuella vid sidan om transplantationsverksamhet. Det vill säga behandlingssituationen där man är tveksam till att behandla eller avstår att behandla för att det finns en risk att behandlingen inte kan fullföljas vid en eventuell utvisning. Exempel som har lyfts fram i dialogen med olika aktörer är traumabehandlingar inom psykiatrin och tandreglering. Vi har även funnit två IVO-ärenden som pekar på att det finns behov av klargöranden för hur insatser som kräver eftervård ska hanteras i hälso- och sjukvården. Nästa bild, tack. Sammantaget har det alltså funnits flera skäl till att rådet valt att prioritera och analysera den här frågan. Frågan är aktuell. Den innefattar flera principiellt svåra, viktiga etiska frågor med vidare samhälleliga implikationer. Det föreligger till synes skilda uppfattningar inom professionen kring dessa frågor. Och det kan således finnas en risk att individer behandlas olika beroende på var och av vem man behandlas. Det finns ingen annan nationell aktör som för närvarande bereder den här frågan utifrån etiska perspektiv. Idag vistas ett stort antal människor i Sverige utan permanent uppehållstillstånd. Det är en heterogen grupp. I gruppen ingår personer med tillfälligt uppehållstillstånd, det vill säga personer som har arbetstillstånd, som kanske är här på studentvisa eller som är asylsökande eller papperslösa. Dessa grupper erbjuds i sin tur olika vårdnivåer beroende på deras migrationsrättsliga status. Och det finns olika bestämmelser om vem som ska bära vårdkostnaderna. Kunskapen om gällande rätt varierar kring vilken vård som ska erbjudas asylsökande och papperslösa hos vårdgivarna. Under arbetet har vi uppmärksammats på att till exempel papperslösa och asylsökande även kan ha svårt att få tillgång till den även basala vård som de är i behov av. Det finns inte heller någon tydlig policy kring hur kommunikationen mellan professionen och Migrationsverket ska fungera när professionen behöver kunskap om patientens situation inför behandlingsbeslut. Migrationsverket kan å sin sida av rättssäkerhetsskäl inte ge förhandsinformation i asylärenden. Nästa bild, tack. Ja, det här är en fråga som också uppmärksammas internationellt och i andra länder. Migranters tillgång till hälso- och sjukvård är en fråga som uppmärksammas på olika sätt. Även frågan om organtransplantation finns det en stor diskussion om i olika länder. Flera internationella organisationer arbetar för att tillgången till hälso- och sjukvård ska förbättras. WHO har bland annat tagit fram ett ramverk för prioriteringar och vägledande principer för att stödja medlemsländerna i tillgången till hälso- och sjukvård för dessa grupper. WHO uppmanar alla medlemsländer att implementera riktlinjer som ger hälso- och sjukvård till alla migranter och flyktingar oavsett deras juridiska status.
Ja, det föreligger stora skillnader inom Europa och världen i migranters tillgång till hälso- och sjukvård. Och så vitt vi vet har inget nationellt etikråd i världen hittills tagit fram en rapport som etiskt analyserar just dessa frågor. Nästa bild, tack. Ja, syftet med rapporten är att presentera och analysera de etiska problem som aktualiseras i samband med hälso- och sjukvård som kräver längre varaktighet eller eftervård för personer med permanent uppehållstillstånd med organtransplantation som exempel. Rådet vill med rapporten öka kunskapen om frågans etiska komplexitet och ge underlag för framtida åtgärder och policyer. Rapporten syftar även till att stimulera till debatt i samhället. Målgruppen för rapporten är bred. Det är både regering och riksdag, beslutsfattare inom hälso- och sjukvården, professionerna, organisationer och myndigheter samt den stora allmänheten. Nästa bild, tack. Och hur har då arbetet sett ut? Ja, en arbetsgrupp tillsattes med sakkunniga i rådet Göran Kolstedt, Titti Mattsson och Mikael Sandlund som alla deltar vid dagens webbinarium. Och från sekretariatets sida har vi alla deltagit. Det är Helena Therius, Ulrika Axelsson Jonsson och Mikael Lövtrupp. Vi har även gett ett uppdrag till Janna Litinska som är doktor i medicinsk rätt och postdoktor i migrationsrätt vid Lunds universitet som har gjort en rättslig analys på rådets vägnar. Vi har haft flera interna hearings med olika experter, myndigheter och organisationer och även externa möten och runda bordssamtal. Och så har vi gjort omfattande litteraturstudier. Nästa bild, tack. Tack för ordet, då lämnar jag över till Ulrika Axelsson Jonsson. Ja, då är det Ulrika som har ordet. Ingen Ulrika. Så, nu. Förlåt, det var jag. Så, tack ska ni ha. Då så börjar vi. Ja, jag ska göra en kort beskrivning av gällande rätt på området. Huvudregeln för full subventionerad tillgång till hälso- och sjukvård i Sverige bygger på bosättning, antingen enligt vår nationella folkbokföring eller enligt EU-rättens bosättningsbegrepp. Och det är hälso- och sjukvårdslagen som föreskriver det. Sen finns särlagstiftning för asylsökande och papperslösa som egentligen då formellt heter personer som vistas i Sverige utan nödvändiga tillstånd. De har en begränsad tillgång till vård och tandvård och de har en rätt till vård som inte kan anstå samt då viss annan angiven vård som man säger i lagen. Barn till de här grupperna har alltid full tillgång till hälso- och sjukvård. Nästa bild, tack. Det finns några grundläggande principer i svensk hälso- och sjukvård och tillgången till den och det är prioriteringsplattformen. Den gäller sedan drygt 20 år tillbaka. Den första principen man tillämpar är människovärdesprincipen. Alla människor har lika värde och samma rätt till sjukvård oberoende av personliga egenskaper och funktioner i samhället. Nästa princip som är väldigt viktig är behovs- och solidaritetsprincipen och där som gäller att resurserna bör fördelas efter behov. Och den tredje är kostnadseffektivitetsprincipen som säger att vid val mellan olika verksamheter eller åtgärder bör en rimlig relation mellan kostnader och effekt eftersträvas. Utöver det så finns det även en annan grundläggande princip som gäller att hälso- och sjukvård ska ges enligt vetenskap och beprövad erfarenhet. Och de här principerna är viktiga att ha med sig alltid i all hälso- och sjukvård och prioritering mellan patienter. Nästa bild, tack. Och vad betyder då vård som inte kan anstå? Det som finns att söka ledning i det är förarbetena till lagstiftningen. Enligt de här, för du kan säga idag saknas det då föreskrifter från någon myndighet. Vård och behandling av sjukdomar och skador där även en måttlig fördröjning bedöms kunna medföra allvarliga följder för patienten.
och även följdinsatser till sådan vård och psykiatrisk vård omfattas. Vård för att motverka ett mer allvarligt sjukdomstillstånd hos patienten eller för att undvika mer omfattande vård och behandling. Och också vård för att förhindra allvarliga akuta sjukdomstillstånd där insatserna kan minska användningen av resurskrävande akuta behandlingsinsatser. Nästa bild, tack. Och hur den här bedömningen görs, det är utifrån den enskilda patientens situation. Och det är den behandlande hälso- och sjukvårdspersonalen som gör det. Ofta är det då läkare eller tandläkare. Och när det gäller då organtransplantation så är det ju läkare. Det anges också i förarbeten att man ska ta hänsyn till att det är ovisst om utlänningen kommer att stanna i Sverige. Men hur den avvägning ska ske beskrivs inte i förarbetena. Så det lämnar ett frågetecken. Nästa bild, tack. Sverige har då även också anslutit sig till flera viktiga konventioner som då blir en del av svensk rättsordning. Och rätten till hälsa betraktas som en av de grundläggande mänskliga rättigheterna som ingår i flera av de här konventionerna som Sverige ratificerat och därmed är bunden av. Eller som då gäller som lag i Sverige i vissa fall. Rätten till hälsa gäller, liksom andra mänskliga rättigheter, alla personer som vistas inom ett lands geografiska område, oberoende av exempelvis nationalitet eller migrationsrättslig status. Nästa bild, tack. Och några av de här viktiga konventionerna som ni känner till redan, det är FNs konvention om ekonomiska, sociala och kulturella rättigheter. Det är barnkonventionen som nu gäller som svensk lag sedan januari i år. Och det är Europakonventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna som då gäller som lag i Sverige sedan 1995. Och den konventionen tar Migrationsverket hänsyn till i sin handläggning av personer för beslut om de ska stanna eller ej. Så SMEs sammanfattande bedömning av rättsläget i den här frågan är att det saknas stöd i gällande rätt i Sverige för att på förhand utesluta någon form av sjukvård från begreppet vård som inte kan anstå på förhand. Och därför bör organtransplantation, särskilt när det är fråga om livräddande behandling, utgöra sådan vård. Det saknas vidare stöd i nationell och internationell rätt för att göra en bedömning på gruppnivå. En individuell bedömning måste alltid göras av varje enskild patient. Och det saknas därmed stöd i gällande rätt för att avstå från att ge vård enbart av det skälet att personens framtida migrationsrättsliga status är oklar. Tack! Just det. Tack Ulrika. Och då lämnar vi ord och bild till Göran. Tack. Göran Kolste. Varsågod. Tack. Tack. Jag har också varit med i den här arbetsgruppen och arbetat med den här frågan, men då utifrån ett etiskt perspektiv. Och jag tänkte att börja med att säga lite om den typ av etiska förutsättningar som kan ligga till grund för en analys av det. Etiken ligger, kan man säga, som bas för rätten. Och det gäller inte minst den här typen av frågor vi är inne på här. Två frågeställningar som blir väldigt relevanta som är diskuteras inom etiken är ju för första då frågan kring rättvis och rättvis fördelning. Men här har vi någonting som är åtråvärt för människor och som vi måste hitta något sorts rimliga principer för att fördela det här. Och då är det ju behov som vi såg i det svenska prioriteringsplattformen, så, och här kan vi säga att det är lika rätt, men då den som behöver till exempel organ mest är den som ska få det, så att säga. Det ligger ju i linje med en rättviseprincip, en likhetsprincip som också tar hänsyn till den sämst ställde situation. Så det är den ena typen av grund. Den andra grunden, eller den andra frågan som det här aktualiserar är ju frågan om den etiska ansvarets räckvidd, kan vi säga här. Det finns en diskussion som pågår som sträcker sig från
kosmopolitanism till nationalism. Frågan är alltså, vilket ansvar har vi för världen och hur kan det balanseras mot det ansvaret vi har för i Sverige för svenska medborgare. Och här finns det olika positioner, olika uppfattningar, och när det kommer då personer utifrån så aktualiserar just den här mer principiella frågan. Och det som finns på bilden här, det är ju då tanken på mänskliga rättigheter, och det kan man säga det är en kosmopolitiskt begrepp. Det innebär ju att människor, just genom att vara människa, har rättigheter som går före det man har som medborgare. Och att de stater som och länder som har också till exempel skrivit under FNs deklaration har ju då gått med på att man har en skyldighet att respektera mänskliga rättigheter och de människors rättigheter som då finns inom det egna landets territorium. Så att mänskliga rättigheter är ju en soft law, brukar man tala, alltså en grund, etisk grund för också för lagstiftningen och staters skyldigheter i förhållande till personer som finns inom deras gränser. Nästa bild, tack. Det här är ingen ny fråga för SMER. Vi har inom SMER, eller innan jag kom in i det, men SMER har tidigare också behandlat frågor om vårdsökande och sådana vårdbehov som kommer från utifrån. Och man skriver ibland så här då, 2012 i ett remissvar: en kategorindelad patient på annan grund än vårdbehov innebär i förlängningen en diskriminering av det vårdsökande som strider mot grundläggande humanitära principer. Då kan vi säga att det är väl den tanken också som har väglett oss i det här arbetet. Det som vi har gjort också i den här rapporten är att vi har gått igenom argument. Det är ju ingen lätt fråga. Så det finns ju verkligen starka skäl för och emot. Så vi har försökt att gå in på den diskussion som man kan föras då när det gäller frågan om personer som inte har permanent uppehållstillstånd och deras ställning här. Nästa bild. Ett argument här som vi ska kalla för solidaritetsargumentet kunde formuleras ungefär så här: de här personerna är socialt utslagna och som är socialt utsatta och har ofta en osäker tillvaro, och det är ju en utsatthet som så att de inte själva normalt sett rå för, utan att vi hamnar i vissa länder, föds i vissa länder. Det är liksom en resultat av naturens lotteri. Och då kan man säga att av solidaritet bör vi då kunna också erbjuda personer den vård som de kan behöva när de är i Sverige. Mot det här kan man förstås hävda att Sverige har inte resurser för att på det här sättet visa solidaritet med världens alla utsatta människor. Så att säga, vi måste dra gränser när det gäller vad vi kan åstadkomma från Sveriges sida. Och då kan man fundera på hur ska man dra de här gränserna. Och ett exempel är ju när det gäller Eurotransplant, har ju åtminstone tidigare begränsat de som kan komma, utlänningar som kan få tillgång till lever, hjärt, lungtransplantationer till 5% av totala antalet transplantationer. Så det är en fortgående diskussion, så att säga. Vad går gränsen för vad vi kan göra? Nästa bild, tack. Utifrån läkaretiken så är det ju en ganska så här klar princip som säger att läkaren ska ha i sin gärning alltid ha patient eller hälsa som det främsta målet. Så att här har ju liksom de här personernas och patienternas egenskaper, vare sig det är etnicitet, kön eller nationalitet, egentligen ingen betydelse. Så där talar ju för att det är just patientens som patientens behov som är det viktiga och vägledande. Nästa bild. Ett starkt argument här som ju ofta tas fram i den här diskussionen, det är ju att om inte nödvändig eftervård kan finnas att tillgå så bör man inte utföra den här typen av vård som transplantation innebär. Därför den kräver ju ofta en livslång eftervård. Man tittar lite närmare på det här argumentet så
det är ändå klart att det är väldigt svårt i vårdsituationen att uttala sig om den här personen, den här specifika personen, kommer få tillgång till eftervård eller inte. När vi vet för första inte om personen kommer att få stanna. Det kan vara så att personen kommer att eventuellt utvisas, men som ju många migranter eller sådana som har fått utvisats hamnar i andra länder där man kan få tillgång till det här. Och det, förhållanden det kan ändras i det landet där denna person kommer ifrån. Så att den här bedömningen är ytterst osäker när det gäller om en person, en asylsökande eller den som inte har uppehållstillstånd kan få denna eftervård. Och det är hur som helst, det är ju inte en bedömning som läkaren kan göra som står in, som möter sin patient. Nästa bild. Ett annat argument skulle kunna säga som skulle möjligtvis kunna anföras emot, det är ju ett sort ömsesidighetsargument som säger att ja, men om vi har transplantationsmöjligheter i Sverige så är det ju då svenskar som ger organ, beredda att ge organ som också skulle då är de som skulle kunna har rätt att få tillgång till organ för transplantation. Den här principen är ju inte av flera skäl knappast rimlig att använda i den här diskussionen. För första så kan ju nu papperslösa asylsökande vara organdonatorer också i Sverige när de är här och ge organ till svenskar. Och då ska man kunna säga att ömsesidighetsargumentet i det fallet är uppfyllt. Men vi vet ju att argumentet är ju inte heller relevant i Sverige, därför att i Sverige så även den som vägrar att donera sina egna organ kan ju få tillgång till organ om det skulle behövas i en sån situation. Nästa bild. Många kan reagera spontant och säga nej, men det är klart att medborgarskapet måste vara viktigt här. Att vi har att staterna har vissa särskilda förpliktelser gentemot sina egna medborgare. Och det här är ju en typ av en avancerad sjukdom som då bara de som skulle ha betalat skatt i Sverige så att säga skulle ha tillgång till. Men det här argumentet är ju problematiskt, därför att då får man ju först ställa sig, var går gränsen då? Ska vi överhuvudtaget i så fall erbjuda någon vård till de som inte är så att säga svenska skattebetalare? Och dessutom så har ju inte det här med betalningsförmågan eller den som har betalat skatt har ju inte haft någon inflytande över den etiska plattformen, som ju innebär att det är andra principer som styr tillgången till vård. Så att säga, även den som av någon anledning inte alls betalar skatt i Sverige har ändå samma tillgång till den vård som erbjuds i Sverige. Så att inte heller det här argumentet i en närmare granskning är, skulle jag säga, särskilt hållbart. Nästa argument, nästa bild. Medicinsk turism då, ja, det är ju ett annat ofta anför invändning så att säga. Om man öppnar upp för att kunna ge den här typen av vård så kan det ju leda till att Sverige så att säga drar till sig personer som har olika sjukdomar som skulle kunna kräva transplantation. Att det här transplantationsturism eller medicinsk turism skulle vara någon sorts följd av detta. Och det skulle kunna då helt enkelt leda till en helt orimlig situation för vården om det här verkligen blir resultatet. Nu finns det ju en del empiriska undersökningar om det här och det verkar som om än så länge så är transplantation medicinsk turism väldigt ovanligt, den här typen av medicinsk turism är väldigt ovanligt faktiskt fenomen, så att i dagens läge är det knappast rimligt att ta hänsyn till det. Om det skulle visa sig att det här blir ett problem i framtiden så skulle man ju också så fall kunna reglera, skapa regler för detta i så fall. Så att det är väl så vi ser på det argumentet. Ja, det här var ju någon ganska kortfattad diskussion av vissa argument som har förts fram i diskussionen som vi diskuterar i vår rapport och de slutsatser som vi kommer fram till då i rapporten som Smer har kommit enats omkring.
är de här då. Organtransplantation och andra vårdinsatser som kräver tillgång till eftervård ryms inom begreppet vård som inte kan anstå. Om utebliven eller fördröjd behandling riskerar att medföra fara för patientens liv, allvarlig nedsättning av livskvalitet och varaktig funktionsnedsättning. Den andra slutsatsen är att personer som saknar permanent uppehållstillstånd har rätt till en individuell medicinsk prövning. Även i dessa fall ska vårdbeslut vägledas av den etiska plattform som ligger till grund för vårdens prioriteringar i Sverige. Det är människovärdsprincipen, behovsprincipen, kostnadseffektivitetsprincipen. Det bör vara en tydlig ansvarsfördelning mellan läkare som har ansvar för vårdbeslut och Migrationsverket som svarar för beslut om eventuellt utvisning. Och slutligen, Migrationsverket har vid utvisningsbeslut att ta hänsyn till om patienten kan få tillgång till nödvändig eftervård i det land som patienten ska utvisas till. Och kan man inte se att det finns en sån eftervård, då måste man också ifrågasätta utvisningsbeslutet utifrån den rättsordning som finns. Nästa bild. Och vi har också då i vår rapport med vissa rekommendationer. Vi föreslår att regionerna får utökad utbildning gällande rätt på området. Att det finns en vägledning som är, om erbjudande av vårdinsatser som kräver längre varaktighet eller tillgång till eftervård. Att det, om dessa frågor tas fram för olika grupper som behöver det. Samt att lämplig myndighet får uppdrag att ta fram mer kunskap om vårdbehov som finns i gruppen av personer som saknar permanent uppehållstillstånd. Tack så mycket. Tack till Göran Kolste, och då har vi fått bakgrund, vi har fått våra förslag och innehållet i rapporten och vad den bygger på. Då går vi vidare till nästa medverkande, och det är Bo-Göran Eriksson som är professor och överläkare med Karolinska sjukhuset som utgångspunkt, och i det här sammanhanget viktigt ordförande i Skandia Transplant. Varsågod, Bo-Göran. Tackar så mycket. Glädjande att vi har nått så långt som vi gjort hittills i en fråga som varit ett stort bekymmer för oss inom professionen. Jag tänkte nu bara lite kort berätta vad Skandia Transplant är och vilken relation Sverige och övriga nordiska länder har till detta. Jag vet inte om ni ser det, men längst ner på bilden så står det att Skandia Transplant var startat 1969 av Nordiska rådet. Och en anledning naturligtvis är ju att vi är ganska små länder. Och i många fall vid transplantation så är man i behov av en population där man kan hitta en vävnadstyp som passar. Eller man har bråttom att hitta ett organ som behövs, till exempel vid lever- och hjärttransplantation. Och där har det här samarbetet framförallt varit väldigt viktigt. Från början var det då, i och med att Nordiska rådet startade detta, så var det bara de nordiska länderna. Men för några år sedan så ändrades reglerna så att man kunde bli associerad medlem, och det är det. Det är anledningen till att Estland numera, sedan ett par år tillbaka, också ingår här. Jag kan ta nästa bild. Det här är då ett samarbete mellan de här nordiska länderna. Och det är kanske särskilt viktigt att tänka på idag när vi i ett land, nämligen Sverige här nu, har tittat på etiken relaterat till vissa av de frågeställningar som finns inom transplantation. Och det här kan ju naturligtvis påverka andra länder, och det kan också påverka samarbetet om vi har väldigt olika riktlinjer. För en väldigt viktig princip är ju att samarbetet ska gagna samtliga involverade länder eller transplantationscentra. Men att det här också ska vara i full enlighet med de lagar och regler som råder. Nu är de inte så olika mellan de skandinaviska länderna, men de ser inte helt likadana ut. Men det här är väldigt viktigt för den här förståelsen vid utbyte av organ. Att man respekterar de regler som finns och att man accepterar vad grannlandet tycker och tänker i de här frågorna.
Det här måste ske helt öppet med full transparens, och det tycker vi att Scandia Transplant bidrar väldigt mycket till. Jag kan ta nästa bild. Geografin känner igen, den kan vi nästan hoppa över, men så här ser det ut i Norden idag, plus Estland. Nästa bild. Sedan starten så är det väl nu, om man räknar ihop de här siffrorna här med 42 000 njurar och övriga organ, så är vi närmare 60 000 än 50 000. Och den här bilden är faktiskt 2018, så 2019 är inte med. Så vi gör ungefär 2 000 transplantationer inom Scandia Transplant varje år. Så vi har väl passerat 60 000 idag. Nästa bild. Till vänster så ser ni de olika sjukhus, de olika transplantationscenter. Det är 11 stycken idag nu. Där ju bland annat Estland, Finland, Norge har ett per land, medan Danmark och Sverige har fler än ett centrum. Och föreningen då är en förening av de här sjukhusen, där varje sjukhusdirektör skriver på ett kontrakt. Och det gäller även när det gäller att utbyta data, därför att alla patienter som sätts på en väntelista i Skandinavien registreras inom Scandia Transplant. Det här är väldigt viktigt, att alla transplantationer genomförs på ett öppet sätt. Det betyder att både samtliga donatorer och samtliga som sätts på väntelista och de som transplanteras, både med levande givare och avlidna givare, registreras och ses öppet i det här systemet. Nästa bild. De här olika undergrupperna inom Scandia Transplant. Det finns en undergrupp för varje organ, därför att behoven av samarbete kan variera väldigt mycket. När det gäller njurar så är det kanske framförallt att hitta en vävnadstyp som liknar den som behövs. Medan hjärta och lever, som jag redan nämnde, där handlar mer om att i vissa fall är patienterna så sjuka så att skulle man vara beroende av det egna området så skulle patienterna aldrig hinna transplanteras innan de avlider. Det här betyder att de här undergrupperna med olika organspecialiteter, det är de som bestämmer hur ska det för lungor till exempel samarbetet skötas. När ska vi få behålla lungan själv för våra egna patienter, när ska vi skicka den till ett annat center? Så att när en donator finns så måste man då kontakta Scandia Transplant och titta i deras i vårt IT-system. För där kan man se om det gäller särskilda utbyteskriterier eller inte. Det är alltså väldigt viktigt att samtliga transplantationer och organdonationer registreras på ett korrekt sätt här. Nästa bild. De här grupperna då de bestämmer hur utbytet ska ske. De tar hand om data, kan analysera data. Man kommer överens om olika policy när det gäller att behandla patienter eller behandla donatorer. Och man gör gemensamma studier för att försöka förbättra verksamheten. Nästa bild. Det här var hur det såg ut 2018. Då hade vi 518 donatorer i Scandia Transplant. Det är 18 per miljon invånare och det är ganska bra, men det är absolut inte topp i Europa. Det är heller inte det lägsta. Det ligger någonstans mitt i. Och ni ser att det var framförallt njurtransplantationer som genomfördes, men knappt 400 levrar och så vidare. 2660 patienter var på väntelistan i december, 31 december 2018. Nästa bild. Kanske lite svårt att se här, men det här stapeldiagrammet, när man tittar på antalet patienter under ett antal år, ni ser att det ser ut som det ökar antalet som både transplanteras, men också ökar det antalet som anmäls till väntelista varje år. Glädjande kan man väl säga att det är ganska stor andel av de som sett på väntelistan som under samma år tas bort från väntelistan. Det vill säga
Trots att antalet transplantationer har ökat så har väntelistan ökat något mera. Och det här är ju viktigt då, och det är det här som gör att de här reglerna för fri rörlighet av patienter i vanliga fall inte har kunnat beredas för transplantationspatienterna. Därför att det ser ut så här på de flesta håll. Och där väntelistan kan vara ännu längre än vad vi har här. Det betyder ju att det är ett antal patienter varje år som avlider för att de inte får det organ de har väntat på. Nästa bild. Så här ser då utbytet ut. Ni ser att det är mellan 20-25% av de organ som byts mellan transplantationscentra. Och det är ju på grund av att i första hand kan den lokala enheten använda sitt upptagningsområdes donatorer för sina egna patienter. Så de allra flesta transplanteras med lokala donatorer, men just de här patienterna som är svåra att hitta organ för eller har väldigt bråttom att hitta ett organ, det är där det här utbytet sker. Och det här är då väldigt viktigt för att man ska ge bort organ när man själv har patienter som är i stort behov av det, så måste man acceptera de regler som gäller i de övriga länderna eller övriga transplantationscentra. Och det här jag tycker man kommer in då på en viktig aspekt av det vi tittar på i Sverige just nu. Att vi är i behov av att ha förståelse för det beslut vi fattar här för att kunna fortsätta ha ett bra samarbete med resten av Scandia Transplant. Jag tror det var sista bilden, och i så fall tackar jag så länge. Och då tackar vi dig, Bo-Göran, och vi går direkt vidare då till Bengt von Syr-Mühlen, transplantationsmedicinare, överläkare, transplantationskirurgen, Akademiska sjukhuset i Uppsala. Ord och bild till dig, Bengt. Tack så mycket. Jag representerar mig själv här, även om jag har förgreningar i flera andra organisationer som jag har ritat in på den här bilden. Rapporten är ny, så jag har givetvis inte hunnit förankra dem bak i de leden än. Nästa bild, tack. Vi, det vill säga vi verksamma inom transplantation, känner ett stort ansvar att förvalta den gåva donatorer i livet eller efter döden skänkt till verksamheten i form av ett eller flera organ. Och den här bilden ser man till vänster till exempel donationsträdet i Uppsala och till höger donationsträdet i Falun. Nästa bild. Som professor Eriksson precis berättade så har vi i Sverige, den svenska verksamheten, en lång rad internationella konventioner, till exempel Istanbuldeklarationen, Oviedo, Santiago-konventionen och följa. Och vi värnar starkt också om vårt samarbete inom Scandia Transplant. Oerhört viktigt för verksamheten. Så att vi kan inte välja en helt egen väg, utan vi behöver anpassa oss till de övriga som vi samarbetar med. Nästa bild. Vi lever ju i en verklighet där vi lyckligtvis har kunnat se att volymerna nästan har dubblerats de sista 20 åren. Njure är ju den vanligaste transplantationsformen som inte fullt ut dubblerats, några andra istället mångdubblats. Nästa bild, tack. Där vi kan se att på senare år så har det skett en viss ökning av antalet avlidna organdonatorer. Och ett glädjande tillskott på de sista två staplarna ser vi den återuppväckta donationsformen som är DCD, donation efter cirkulationsdöd, som förhoppningsvis ytterligare de närmaste åren kan öka ytterligare. Nästa bild, tack. Tyvärr ser vi, som i många andra europeiska länder, trenden avseende levande njurdonatorer tyvärr har minskat en aning de sista åren jämfört med de bästa åren. Nästa bild, tack. Summa summarum, som redan har nämnts, så är ju då
en bristsituation på organ. Och nu i oktober så var det 859 organ som saknades. Och det dör nästan en patient i veckan på våra väntelister. Jämfört med andra verksamheter så är det inte pengar eller personal och vårdplatser och liknande som är den faktor som begränsar verksamheten, utan det är mer renodlat bristen på organ. Nästa bild, tack. Och när det gäller njurar så går man in och ur olika behandlingsformer. Här på, från Svenskt njurregister, ett schema hur patienter under ett år flödade mellan transplantation, hemodialys och peritonealdialys. Man kan behöva både ett och två och tre transplantat under ett liv. Nästa bild, tack. Och där då en suboptimal eftervård spär på bristen på organ. Så vi måste se till att eftervården kan garanteras. Nästa bild, tack. Här är då en kurva från perioperativt register. Och där tyvärr syns knappt organuttag. Det är den lilla stapeln där som knappt har lämnat baslinjen. Och jag vill med den här bilden exemplifiera att organdonation och transplantation är en sällanhändelse jämfört med nästan all annan kirurgi. Nästa bild, tack. Min uppfattning är att i praktiken, när vi söker vägledning i enskilda fall hos de myndigheter som har att fatta diverse beslut, så står vi där utan något i varje fall begripligt svar. Vi får själva försöka förstå och gissa vad som kommer hända. Bättre uttryckt av andra tidigare i det här seminariet. Nästa bild, tack. Svensk transplantationsförening har alldeles nyligen tagit fram 10 principer där man försöker ge vägledning i de här frågorna. I de här principerna gör man dock skillnad på olika organ, exempelvis njure, där man i vissa fall kan anse att en välfungerande dialys kan anstå i vart fall en viss tid. Och sen sista bilden. I dagens Svenska Dagbladet så lämnade man en sammanfattning av rapporten. Och där lyfter man tydligt fram att det är den enskilda patientens behov och förutsättningar som gäller. Och det är något som jag också lovordar. Det är vårdbehovet som ska styra. Det jag saknade lite grann, det är att vi även måste ta ansvar för om den enskilda patienten kan tillgodogöra sig behandlingen. Och det gör vi oavsett migrationsstatus även idag, eller har alltid gjort när det gäller patienter som ska transplanteras. Exempelvis så, om man har drabbats av en elakartad sjukdom, så ställs man på karens under en tid tills man vet att sjukdomen är klar eller avklarad. Och när det gäller avancerat missbruk och omöjlighet att till exempel sköta sin medicinering, så skjuter vi på transplantationstillfället. Och jag ser gärna att man också tydliggör att vården behöver få mer information av andra myndigheter i vissa lägen. Och det finns ju tydligt specificerat i rekommendationerna från rapporten. Jag tror jag stoppar där. Tack så mycket. Då säger vi tack till Bengt och värdefulla synpunkter. Och vi håller tidsplanen helt perfekt och är då framme vid en paneldiskussion. Och då finns det, vill jag bara nämna, möjligheten att högst upp till höger
välja och gå in på Gallery View. Och då ser vi alla som deltar. Och för diskussionsdelen så är det åter att man kan gå via Q&A, men också vifta. Jag kommer att ha gallery på så jag ser er. Så vifta när man vill ha synpunkter framförda. Men först så har vi ett antal medarbetare som kommer att få 2 minuter vardera för några kommentarer. Och först ut är Björn Kornhall, transplantationskirurg Skånes universitetssjukhus. Varsågod, Björn. Tack. Jag är inte kirurg. Jag är transplantationskardiolog, men det är nog underordnat i sammanhanget. Det finns andra som är bättre på att skära. Men det jag framförallt vill säga, det är ett stort tack till er alla som engagerat er och sett till att den här rapporten har blivit av. Den är viktig och efterlängtad. För att stötta oss som arbetar med dessa bland våra allra sjukaste patienter. Jag är glad att Smer lägger ansvaret där det hör hemma. Jag är hjärtläkare i Lund. Jag har arbetat i 30 år med att vårda de som vi har hjärttransplanterat och med att välja ut vilka vi skulle transplantera. Det är en mycket liten andel av alla som har hjärtsvikt som får den möjligheten. Desto viktigare att välja rätt mottagare. De där hjärtat är dåligt nog och där allt annat är bra nog. Jag ser det som att min roll är att förmedla en donation. En anonym donation. Den kanske finaste gåva som en människa kan ge till en annan. Just därför måste jag göra mitt yttersta för att varje gåva ska nå en god hamn där den kan slå i många år. Av respekt för donatorn och hans eller hennes familj. Vi har stor erfarenhet av att väga ihop de medicinska omständigheterna. Men hur ska vi göra när det inte är dessa som hotar individens liv efter en transplantation? Utan sådant som om han eller hon kommer att utvisas till någonstans där den nödvändiga eftervården och de nödvändiga medicinerna inte finns. I varje fall inte tillgängliga för honom eller henne. För en hjärttransplanterad patient är bara några dagars brist på de nödvändiga medicinerna ett dödligt hot. Och när den transplanterade individen dör av sådana skäl så dör också ett donerat hjärta som hade kunnat slå i många år till annars. Det är därför som vi bad Smer om hjälp med att analysera frågan. Väckt av en dödssjuk 15-åring som låg i sängen framför oss för några år sedan. Vi valde att transplantera honom. Min kollega Karin Tan Lundmark kommer att berätta om fortsättningen. Tack så mycket, Björn. Och då går ordet vill till Karin, som ja, är barnkardiolog också vid Skånes universitetssjukhus. Det stämmer. Och precis som Björn berättade så var det ju så att vi valde ju att transplantera en 15-årig pojke som inte hade permanent uppehållstillstånd i Sverige. Och när han blev 18 så utvisades han trots ett stort antal verkställighetshindersintyg från vår sida. Och jag upplevde att det var väldigt svårt att få Migrationsverket att förstå vad den här nödvändiga eftervården verkligen betyder. De här patienterna behöver ju en kontinuerlig behandling med immunförsvarshämmande mediciner. Och man behöver också kunna mäta nivåerna av de här medicinerna i blodet. Ger man för mycket blir de väldigt infektionskänsliga, de kan dö i cancer. Ger man för lite kan man starta en avstötningsreaktion som är väldigt, väldigt svår att hindra när den väl har startat. Och den här pojken skickades med bara ett journalpapper i handen och ingen direkt överrapportering till läkare i hemlandet. Och jag upplevde att Migrationsverket gick mer på vad som stod i Medcoy, det här registret för vilken typ av vård som finns i landet, än på vad vi inom professionen sa.
tyvärr. Vi fick inte gehör för våra rekommendationer där. Och de som vi hade att göra med på Migrationsverket upplevde också att deras ansvar bara sträckte sig till flygplatsen i mottagarlandet. Så att vi efterlyser verkligen ett tätare samarbete med Migrationsverket kring de här frågorna. Tack så mycket. Tack Karin. Och då går vi vidare på listan och då är det Inger Torpenberg, sakkunnig i etik, folkhälsa, vårdutvecklingsfrågor i Svensk sjuksköterskeförening. Varsågod Inger. Tack så mycket. Jag vill också börja med att tacka för att jag får vara med här idag när ni släpper den här verkligen efterlängtade och viktiga rapporten. Som jag verkligen kan säga att den kommer att komma till glädje och gagn för oss på professionerna. Jag kan säga att jag finns med sjuksköterskornas etiska råd och jag är också en av samordnarna för Rätt till vård-initiativet. Och i det initiativet har vi jobbat med de här frågorna mycket. Det har vi förstås gjort på Svensk sjuksköterskeförening också, men det är ju ännu mera centralt när vi tillsammans med så många organisationer driver frågor tillsammans. Det är nuvarande 82 organisationer bakom Rätt till vård. Och vi lever ju verkligen i en snabbt föränderlig värld. Den här rapporten pekar ju ut hur svåra frågorna är och gör verkligen en bred, ambitiös genomgång, analys av hela bilden, vilket vi verkligen tackar för. Den här nuvarande otydliga svårtolkande lagstiftningen vi har i Sverige, det särbehandlar verkligen utsatta grupper. Och Rätt till vård-initiativet har gjort flertal uttalande om papperslösas rätt till vård och vård som inte kan anstå. Det är ett uttryck som inte går att använda. Det försätter hälso- och sjukvårdspersonal i konflikt med professionernas etiska regler. Och det leder ju till etisk stress. Jag kan också i det här sammanhanget tänka att organtransplantation är ett extra tydligt exempel på när en person kan komma att behöva hälso- och sjukvårdsinsatser som kräver länge varaktig eller tillgång till eftervård. Men vi har också vardagligt mera personer med diabetes och högt blodtryck med som där kontroller och hälsofrämjande arbeten är avgörande för att hälsan inte ska förvärras. Vad är då vård som inte kan anstå? Så det finns många perspektiv där den här frågan för många hälso- och sjukvårdspersonal är väldigt central. Ur ett patientsäkerhetsperspektiv måste samma grundläggande krav ställas på all vård. Att införa juridiska hinder för vård i rätt tid till en person i behov av vård, det får inte äventyra patientsäkerheten. Och det bör därför inte accepteras, tycker vi. Och det här är ju verkligen ett bra dokument för att diskutera de här frågorna vidare. Och jag hoppas att vi kommer till diskussionen i de rekommendationerna som SMER också har satt här. Så jag tackar verkligen för det här. Tack. Tack för det, Inger. Torsten Mossberg, ordförande i etik- och ansvarsrådet i Läkarförbundet. Ord och bild till dig, Torsten. Tackar. Jag vill också tacka för en förnämlig genomgång och bra rapport. Framförallt ett bra underlag för kommande arbete, för det slutar ju inte med det här. Det här är ju ett ganska långsiktigt arbete som kräver en fortsättning förstås. Jag är väldigt glad över att man kommer fram till att läkaretiken råder. Läkaren ska i sin gärning alltid ha patientens hälsa som främsta målet och att man betonar människovärdet. Så att jag kan gå tillbaka till förbundet och säga, se där, man betonar vår regel nummer ett. Jag skulle vilja kommentera de här rekommendationerna lite grann. Jag tycker att det är oerhört viktigt att man försöker öka kunskapen om gällande rätt. Min erfarenhet från arbete i Socialstyrelsen var att kunskapen om lagstiftningen och föreskrifter är väldigt dålig i sjukvården. Nu tror jag inte den är så dålig just bland transplantationsfolket. Mera kanske i andra sammanhang, men
det är viktigt att vi tillsammans ser till att kunskapen där ökas. Likadant tror jag att det är oerhört bra med en vägledning som kan baseras på den här rapporten där man ger exempel på etiska dilemman. Och det är frågan om inte man skulle kunna skriva en föreskrift också som baseras på förarbetena som handlar om vård som inte kan anstå, som vi hörde tidigare. Det skulle, tror jag, hjälpa, därför att det är ju en ganska ogenomtränglig materia, den här lagstiftningen. Sen vidhåller jag det som flera har tagit upp och som jag tog upp själv vid hearingen, att någon slags fast kommunikation mellan medicinska professionen och Migrationsverket vore önskvärt. Inte för att påverka de enskilda besluten, mera för att resonera om grunderna för beslut och hur de kan komma att förändras över tid. Tack för det. Förlåt, nu. Då säger vi tack till Torsten och lämnar ord till Titti Mattsson, professor i offentlig rätt och inte minst sakkunnig i SMER. Varsågod, Titti. Tack så mycket, Kenneth. Och också delaktig i den här rapporten kanske vi ska säga. Den här rapporten... Den handlar ju om vem som ska få ta del av den svenska hälso- och sjukvården i några mycket utsatta lägen. När jag pratar om organdonation, men det är inte det enda, tror jag, som den här rapporten vill innefatta. Och där tillämpningen verkar variera stort på grund av osäkerheten vad som egentligen gäller. Den här osäkerheten, den drabbar inte bara enskilda individer som råkar befinna sig i så kallad fel eller rätt region eller hos en viss läkargrupp som tolkar regelverket på ett visst sätt. Den drabbar också hälso- och sjukvårdspersonalen som inte vet vad som är rätt eller fel och som tvingas agera med andra utgångspunkter än tydliga regler. Men, och det vill jag då betona, drabbar också alla vår tilltro till vårt rättssystem och den rättssäkerhet som ändå är ett signum för ett avancerat samhälle som vårt. Och rättssäkerheten, ja, den handlar ju om förutsebarhet. Det vill säga att vi ska kunna förutse vad som gäller i olika situationer som vi hamnar i. Som patienter, som personal, som beslutsfattare vid myndighet och faktiskt också för en migrationsdomstol. Men rättssäkerheten, den handlar också om lika behandling. Det vill säga lika fall ska behandlas lika och ges samma förutsättningar och inte diskrimineras. Och i det här fallet så har vi upplevt att många upplever rättsosäkerhet. Hur hälso- och sjukvårdspersonal ska agera och hur man som enskild kommer att bemötas. Och det som jag tycker vår rapport visar det är att det finns ett regelverk som ändå stödjer en enhetlig linje och som kan skapa större rättssäkerhet och trygghet än vi har och jag tror de flesta upplever i Sverige idag. Och den här osäkra situationen, den handlar mycket om tolkningen av vård som inte kan anstå. Den har skapat en stor osäkerhet. Vi har analyserat rättsläget och kommit fram till att det finns stöd ändå för en enhetlig tillämpning. Och enligt vår analys av regelverket så bör personer som saknar permanent uppehållstillstånd och som har behov av nödvändiga vårdinsatser alltid ges en individuell prövning av sitt vårdbehov precis som övriga personer som vistas i Sverige. Sen finns det mycket komplicerat och ogenomträngligt som du sa Torsten, regelverk som jag inte tänker gå in på närmare men det finns ganska väl beskrivet i rapporten för den som är intresserad av det. Tack så mycket. Tack Titti.
Och då är det Mikael Sandlund, professor i psykiatri, ordförande i SLS etikdelegation och sakkunnig i SMER. Varsågod Mikael. Tack så mycket. Jag ser ju den här frågan som exempel på där professionen har hamnat på pottkanten på grund av brister i regleringen. Så att även om vi i all ödmjukhet i slutet av vår rapport föreslår att man ska utbildas bättre i det, och det är väl ingen som säger emot, så måste jag nog ändå säga att jag tycker att regleringen är bristfällig redan i botten. Och det här begreppet vård som inte kan anstå är, som jag förstår det som läkare, orimligt och omöjligt. Behövs inte, är någon sorts konstig ihopblandning av akuta insatser och sen viktiga insatser. Man blandar ihop behovets storlek, tillståndets allvarlighetsgrad med olika tidsaspekter. Och det där blir jättesvårt att tillämpa, och när man hamnar i sånt som professionell, då dels mår man ju inte bra av det och det tar onödig tid och kraft. Men det innebär också en fara på det sättet att ens egna värderingar och erfarenheter på ett ofta kanske ganska omedvetet sätt kommer att få orimligt stor betydelse. Och då når vi ju inte Tittis fina mål och lagstiftarens fina mål om lika behandling. Lika fall ska behandlas lika, allt om alla andra förutsättningar är de samma. Jag ser nog framför mig behov inte bara av utbildningsinsatser utan också av utvecklingsinsatser av hur regleringen är gjord. Sen finns det ju först vill jag säga då att jag tycker det här beslutet som Karin från Lund berättade om att transplantera den här 15-åringen, det var ju rätt beslut. Men beslutet som gick ut på att han skulle utvisas till ett land där inte eftervården var tillgänglig, det var fel beslut. Jag tycker Karin och hennes kollegor fattade det korrekta beslutet och någon annan fattade det då felaktiga beslutet. Och det där tror jag är en väldigt viktig distinktion, att man håller isär faktorer som har med patienten att göra. Och de är vi ju vana, och de som håller på med det blir säkert skickliga att värdera, så att säga, klarar den här enskilda människan, patienten, de krav som eftervården och operationen ställer i form av samsjuklighet eller andra faktorer som finns hos individen då. Men om man sen ska gå in och bedöma faktorer som inte har med den enskilda individen att göra på annat sätt än att vederbörande råkar vara född någon annanstans eller kommit till Sverige före eller efter ett visst datum, då tappar man ju styrfarten i den bedömningen. Då sitter man ju och bedömer faktorer som inte med bästa mening kan uppfattas vara medicinska. Så att det tycker jag SMER är tydlig med i sin rapport, att det är inte läkarfrågor utan det är frågor som ska avgöras på en helt annan nivå och alltså inte bör påverka beslutet om man ska erbjuda transplantationsoperation eller inte. Tack. Tack så mycket Mikael Sandlund. Och då har vi kommit fram till att vi har lyssnat på ett antal i panelen. Och vi har lyssnat på ett antal anföranden för det. Och nu är avsikten att resten av tiden fram till cirka, dock längst kanske 14.30, så har vi möjligheter att både ställa frågor och ge synpunkter. Och en som håller ordning och reda på de frågor som kommer in, det är Lotta Eriksson. Får jag först bara innan jag hör med Lotta om hon har något på gång ställa frågan till arbetsgruppen och om en fråga som har dykt upp idag och som också har dykt upp tidigare, nämligen kontakterna med Migrationsverket och Migrationsverkets etiska råd.
om ni kan säga någonting om de samtalen som arbetsgruppen och delar av den har fört, så kunde det vara flera som fick ta del av det. Jag vet inte om det är... Jag tror det är Lotta som är bäst på att svara. Lotta kan vara bäst att svara på det. Ja, hejsan Kenneth. Hej. Och alla andra. Ja, arbetsgruppen har varit i dialog med en processchef som jobbar på Migrationsverket i Malmö. Och vi har även haft ett möte med Migrationsverkets etikråd. Så det har fört diskussioner och de har varit fruktbara? Absolut. Och det finns redovisat i rapporten. Vilka kontakter som har tagits och med vilka personer vi har haft en dialog. Bra. Det var det jag ville att du skulle säga. Och nu får panelen också naturligtvis vara med i samtalet. Och nu ser jag att Karin från Lundmark viftar. Varsågod. Ja, och jag förstår att Migrationsverket anser att de inte kan ge några någon förhandsinformation när det gäller själva transplantationen. Men hade de några tankar och åsikter kring det här med dialog i samband med eventuella utvisningar när ni pratade med dem? Lotta? Jag tänker, det är synd nu att vi hade ingen bjudit en representant från Migrationsverket för att svara på frågor idag. Men han fick tyvärr förhinder. Så att jag kan inte svara på deras vägnar. Men vi kan ju så ordna ytterligare uppföljningsmöten för att ha den diskussionen. För att jag uppfattade det som sagt som att de upplever att deras ansvar tar slut när personen i fråga kommer till flygplatsen i mottagarlandet. Och om det då står i dokument att vården personen behöver finns i mottagarlandet, så upphör ansvaret. Och det tycker jag kändes obehagligt. För vem tar ansvar då? Vi tar med oss frågeställningen. Göran Kolste. Ja, jag vill bara kommentera just den här frågan som är väldigt viktig. Så för er när ni tog upp frågan på Smer var ju en central fråga. Och det som ju var problematiskt då var ju att ni hade lagt er massa tid och arbete på att försöka jaga olika befattningshavare och personer på olika positioner för att kunna få några som helst besked. Och genom det här ställningstagandet som vi har kommit fram till nu, så skulle det liksom vara en onödig process egentligen. Att det är en ansvarsfördelning som vi rekommenderar, att läkaren som står inför ett beslut gör sitt behandlingsbeslut på ett sedvanligt sätt utifrån sina kriterier, och att Migrationsverket sen måste då följa ta konsekvenserna av ett sådant beslut. Och det som Mikael sa, att det var ett felaktigt beslut att visa ut den här 15-åringen, just därför att det här strider emot ett antal internationella konventioner som ju Titti kan sina fem fingrar på. Men alltså att man kan inte visa ut en person där det föreligger risker och hot mot personens hälsa i det landet som personen utvisas till. Det strider mot ett antal internationella konventioner. Så att på något sätt konsekvenserna för Migrationsverket blir att man måste i så fall inhibera ett beslut om det är så att man ser att det här personen inte kommer att få den vård som han eller hon behöver i det landet som personen utvisas till. Mm. Ja, nej, men det var bra. Vi har fått in frågan, och det var, tror jag, också Torsten som i panelen lyfte det. Någon annan i panelen som har någonting att reagera på eller ha synpunkter? Inger? Jo, jag tänkte, jag sa ju inledningsvis där att de här rekommendationerna tycker jag är spännande att fundera lite mera på. Jag menar att öka kunskaperna, absolut, precis som Torsten sa. Vi behöver verkligen gemensamt få bra kunskaper. Vi vet att det inte är tillräckligt idag. Och vi behöver också harmonisera den kunskapen. Det är väldigt lätt att språkbruket
blir annorlunda. Men att en region kallar det för vård som inte kan anstå, nästa där står det omedelbar vård. Alltså det måste vara samma språkbruk i alla regioner för att vi ska ha en möjlighet att ha en jämlik vård och hälsa. Det tycker jag är jätteviktigt att vi försöker få till. Och en vägledning för professionerna tycker jag skulle vara jättebra. Och att vi tillsammans skulle kunna jobba fram den skulle jag välkomna verkligen. En kommentar från min sida där, det är att de här rekommendationerna, det går i dag till regeringen, till socialutskottet och till Sveriges kommuner och regioner. Så att vi delger våra förslag så fort det på något vis går. Och det går idag. Jättebra. Då var det Bo Göran som viftade. Ja, jag undrar lite grann. Det är kanske inte så många patienter det är i frågan om idag som det ser ut. Men skulle det vara principiellt annorlunda om personen i fråga kommer hit endast av en enda anledning, nämligen att bli transplanterad? Skulle man se på det annorlunda eller skulle man se på det på samma sätt? Det var Göran som var inne på det i sin föredragning. Vad säger du? Ja, det där är ju en svår fråga, därför att på ena sidan kan man säga att det är för samma sätt som vi argumenterar för läkaren i det specifika behandlingstillfället väldigt svårt att bilda sin uppfattning om just den frågan du ställer. Å andra sidan så är vi också medvetna om och har diskuterat väldigt mycket fram och tillbaka just risken som skulle kunna finnas här, att det blir så att säga, Sverige blir ett land dit man åker för att få transplantation gjort, så att säga. Det är ju liksom lite felaktigt beskrivet, därför att det är ju ändå så pass små möjligheter ändå som ni har visat. Men alltså den kan man inte säga så mycket mer. Jag vet inte om någon annan i gruppen vill komplettera detta, men att det är den problematiska avvägningen som man kan göra. Och på ett generellt plan så man vill få säga så, som vi har försökt antyda, att man då får ta ställning till andra regler, så att säga, om det skulle visa sig att det här fick de konsekvenserna, de ganska osannolika konsekvenserna. Jag tror att det här är det stora problemet egentligen, det vill säga vårt ansvar här. Och det är det som är väldigt svårt att definiera, för att om jag tolkar de här råden som kommer nu, så borde det i princip inte vara någon skillnad på anledningen till att personen befinner sig i landet, utan det är huruvida den behöver en behandling eller inte. Och då är delvis det stora bekymret för oss ganska olöst. Och vem i så fall gör en bedömning på vilka grunder personen befinner sig i landet? Om det då skulle vara enbart för att få tillgång till transplantation, skulle det då leda till ett annat beslut här? Jag menar, det här är... Frågan är om det är det stora beslutet, därför att det stora beslutet är väl alla dessa hundratusentals människor som nu lever i Sverige och kanske kommer också bli fler på grund av den nya migrationslagstiftningen som tycks bara inte ha några permanenta uppehållstillstånd. Det är väl det som är den stora problematiken, om de personerna ska behandlas likvärdigt med andra personer som befinner sig i Sverige eller inte. Det andra tycker jag är ett mindre problem egentligen, som du lyfter. Jag tycker det är snarast tvärtom, att om man befinner sig i landet av olika skäl, jobbar eller studerar eller vad man nu gör här, eller politisk flykting, så är det en helt annan sak än att man reser hit i syfte att bli transplanterad. Jag tycker att det är skillnad mellan de två. Jag kanske har fel här, men jag tycker det är en skillnad där som vi fortfarande egentligen behöver råd över. Och normalt sett är det ju så att det är ju inte fri rörlighet. Utan det problemet är att avgöra huruvida, vad syftet är att vara i landet. Mikael Sandlund. Jag
ser det som väldigt svårt att i grunden med säkerhet kunna uttala sig om vad en människas syfte att komma till Sverige är, ifrånsett i den försäljning av sjukvård internationellt som ju också förekommer. Vi erbjuder ju vissa vårdinsatser till betalningsförmögna personer så att säga i landet, och kanske inte transplantationer men en hel del annan avancerad vård, och då är ju naturligtvis syftet uppenbart och det finns en affärsmässig uppgörelse emellan det. Men jag skulle nog inte vilja vara den som via en intervju eller på annat sätt klargjorde vilket syftet är. Det är väl så att man kan ha många olika syften samtidigt. Ibland blir man väl sjuk eller sjukare medan man vistas i Sverige, och ibland är man sjuk när man kommer hit. Då vill jag ställa frågan till Lotta om det har kommit in någon fråga. Ja, vi har bland annat fått in en fråga från Elisabeth Rundqvist från Flyktinggruppernas riksråd. Hon skulle vilja höra hur Smer ser på situationen med personer på förvaret med utvisningsbeslut från domstol med ett hjärtfel som behöver operation. Idag sänker hjärtfelet livskvaliteten och gör att personerna har svårt att utföra fysiskt arbete. Hen nekas vård i Sverige med hänvisning till utvisningsbeslutet. Ja, en fråga om förvaret. Är det någon i arbetsgruppen som har möjligheter att ge en kommentar? Mikael Sandlund? Mikael? Jag menar, man ska inte neka svår. Däremot om det är ett transplantationsärende eller inte, det är det omöjligt att säga. Men någon grund för att neka vård till en sån person finns ju inte. Nej. Bengt von Sormylen, bara kort. Jag upplever inte att just det här patientfallet omfattas heller av rapporten, som med tydlighet är att kravet på långvarig eftervård. Det lät som ett enklare, så att säga enklare hjärtingrepp då, som bara det är gjort så är det klart. Ja. Tack. Lotta, har du någon mer fråga? Nu ska du sätta på. Ett ögonblick. Fortsätt gärna diskussionen inom gruppen i ett par sekunder. Ska vi se om det har kommit in ytterligare någon här. Det är många kommentarer, men nu försöker vi se om det finns ytterligare någon fråga. Mm. Jag kan ju passa på att säga att min kommentar kom ju just för att den här transplantation skiljer sig på det viset från så mycket annan verksamhet. I och med att eftervården, den livsvariga, den dagliga, är det som är den stora punkten i rapporten. Ja, om jag får ställa en fråga till er. Vi har ju berättat att vi delger våran rapport till regeringen, socialutskottet i riksdagen och Sveriges kommuner och regioner. Hur ser ni att vi skulle kunna göra ytterligare uppföljningar utav rapporten? Och är det någonting som ni själva i er dagliga gärning som är betydligt närmare verkligheten än vad åtminstone jag är? Som ni säger, tänker att det här kommer jag ha glädje och nytta av i vardagen. Som medskick till oss, kan vi göra något mer i uppföljningen och fråga till er, vad kan ni göra? Bengt von Sormylen här, kort bara. Det jag saknar lite är den att man nu... mellan de motsvarigheter som jag gissar finns i de andra nordiska länderna. Alltså Smer, vad de nu än heter i Norge, Danmark, Finland
Estland, alltså det som just omfattas av Skandiatransplants upptagningsområde, eftersom det var sån tyngd på transplantation som fråga. Att man hade samordnat den här insatsen på den nivån. Det är min spontana fundering. Mm. Inger Torpenberg. Jo, jag återkommer till det här med push and pull-faktorer. Det är en fråga som alltid har varit väldigt stark i de här diskussionerna genom åren. Och jag tror att det är viktigt att man gör uppföljningar där och ser hur det faktiskt ser ut. I de undersökningar som vi har sett tidigare så har det varit väldigt få procent som har faktiskt kommit för att få sjukvård. Det vet vi, men det är viktigt att följa det, för att den frågan blir väldigt avgörande för många sätt att tänka. Det var en av de sakerna jag tänkte på. Jag är medveten om att det är transplantation som vi haft fokus på här idag. Men jag tycker att det är viktigt att sätta in det i ett sammanhang där det finns många långvariga hälsotillstånd. Där alltså uppföljning är väldigt viktig, och eftervård och rehabilitering för att det ska vara möjligt att leva ett gott liv, så att säga. Så att det här går att översätta till många olika. Och det är viktigt att ha med oss, tycker jag, i vårt vardagliga liv. Visst är det så, Lotta, att arbetsgruppen har ansträngt sig för att kunna göra en del internationella jämförelser och så. Men det har inte varit helt enkelt. Ja, hör ni mig? Ja. Ja, vi har tröskat väldigt mycket litteratur på området. Och vi har varit i kontakt med andra nationella etikråd, både på nordisk nivå och på Europanivå. Det finns inga andra av de nationella etikråden som har ett pågående arbete kring det här. Och det är väl ett utmärkt förslag av Bengt von Surmulen, att det hade ju kunnat vara intressant att ha en diskussion också bland de nationella etikråden. Och det är ju någonting som vi kan återkomma till, för vi ämnar ta ett initiativ till ett nordiskt möte bland de nationella etikråden nästa år. Det har varit väldigt många intressanta diskussioner, inte minst i litteraturen kring Kanada och situationen i USA, där vi just för, vad ska man säga, relation till medicinsk turism, där har man å andra sidan diskuterat mycket kring, där finns det inga hinder för att vara från ett annat land för att nå tillgång till organtransplantation, och dit åker många människor välbeställda för att få olika typer av organtransplantationer. Och då var det väldigt mycket diskussioner kring det, kring att man köper sig till organtransplantation, att man på så vis kanske hamnar lite före kön, samtidigt som man också haft en stor diskussion kring undocumented immigrants, som är en väldigt stor del av befolkningen i USA och som har levt där i generationer, och problematiken kring dem, och många av dem då står utanför hälso- och sjukvårdssystemet och inte en sjukvårdsförsäkring. Men när det gäller just regleringen inom Norden så ser den ju den är likvärdig i flera länder, samtidigt så kan praktiken se olika ut, och det vet ju ni som arbetar med de här frågorna bättre än oss, men vi har ansträngt oss och det finns ju en hel del i själva rapporten, men inte uttömmande. Tack så mycket. Tack för ordet. Ja. Vi har fått många, många kommentarer, men kanske inga direkta konkreta frågor. Men kommentarerna är inte bortkastade, utan de tar vi med oss i det fortsatta arbetet. Vi börjar nu att gå in för landning. Och jag har sett Karin Tran Lundmark vifta, och jag har sett Torsten Mossberg vifta med sina händer. Och jag frågar, är det någon mer som vill säga någonting innan vi avrundar? I så fall vifta nu. Hej, då är det Karin först. Varsågod. Jag skulle bara vilja säga att jag är jätteglad att SMER har gjort det här arbetet. Jag hoppas att arbetet kommer fortsätta inom många instanser. Jag funderar kring det här, när någon utvisas, så enligt Migrationsverket nu så säger de att om vården finns i ett land så kan de inte ta hänsyn till om den kostar pengar, och de kan inte heller ta hänsyn till kvaliteten på vården i mottagarlandet. Och där tycker jag att transplantationer bör ha en särställning, för att den oavbrutna
vårdkedjan är otroligt viktig och bara några dagars utebliven behandling kan ha stor betydelse. Tack. Torsten Mossberg. Jag hade mest lite frågor. Kommer ni att föredra det här i socialutskottet och lägga in en del av de kommentarer som vi har haft idag? Så det tror jag vore en fördel. Den andra frågan är, man kan ju inte få allt. Har ni själva funderat på vad som kan vara den viktigaste åtgärden av de här rekommendationerna ni har? Vi har talat om kanske en förbättrad lagstiftning eller en förnyelse där, kunskaper, vägledningen, lägesbild av vårdbehovet. Det är ju väldigt mycket det här, och om man nu tänker sig att till exempel Socialstyrelsen ska göra en stor del av det här, så är det ju en väldigt stor uppgift, och därför kanske man måste fundera på att prioritera. Om jag börjar själv med den första frågan. Ja, vi önskar ju att vi ska få företräde för socialutskottet. Vi vet att socialutskottet är oftast väldigt positiva till att både samarbeta och lyssna på Smers förslag och tankar och lyfta upp de etiska dilemman som onekligen finns. Vi kan ju inte själva säga att vi ska, men vi kan säga att vi vill, och vi kommer att påverka socialutskottets ledamöter, för det är en stor del av Smers ledamöter som är detsamma. Och det tror jag jag kan säga att möjligheterna är stora att vi kommer att få företrädare för socialutskottet. När det gäller prioriteringar utav de rekommendationer vi har, så kanske Göran kan ha någon uppfattning där, eller någon annan i arbetsgruppen. Göran, hörde du? Ja, men jag ser att Mikael vinkar här. Mikael vinkar. Då lämnar vi över till Mikael, absolut. Jag tyckte att han såg passivt ut på andra håll, men jag kanske... jag prioriterar, det här är väl inget som är förankrat i Smer eller diskuterat i arbetsgruppen igen. Egentligen så är det väl att din gamla myndighet och Torsten... tog sig för att göra en ganska stram föreskrift på det här området då, som då kunde bli då normerande, möjligen i väntan på ett mer omsorgsfullt och utförligare lagstiftningsarbete så småningom. Den Socialstyrelseprodukt som finns på området är ju tillbakadragen och ska ju inte refereras idag. Ja. Hörrni, nu tänker jag landa er och oss. Jag vill framföra ett stort varmt tack till er. Alla som har varit med på webbinariet. Till er som har varit med i panel och också hållit lite längre anföranden. Jag vill tacka arbetsgruppen som har tagit fram underlaget och tacka oss själva i rådet för att vi har fattat kloka beslut, sagt utav någon som är kanske inte helt objektiv. Men jag tycker att det här är områden som känns så himla angelägna att vi lyfter upp, att vi får diskussion och att vi kan vara en hjälp och stöd till den enskilda patienten i första hand, men också för professionen som står inför svåra bedömningar. Tack så mycket. Och som sagt, ni som har lagt kommentarer, de tar vi till oss. Och det är att vi hoppas att vi också ska kunna återse varandra i andra sammanhang och diskutera viktiga frågor. Tack från Smer och mig. Tack ska ni ha.